Jag gick ut i en reklampaus för att gå på toaletten. Och så kommer jag, så möter jag Kate Blanchett som kommer från andra hållet. Och då så säger hon thank you och ger mig en stor kram. Alltså, vad ska jag säga? Det var ju värt det. Vad sa du till henne då? Jag sa thank you, sa jag. Och I hope you win. Och jag har inte sett hennes film, men hon ska alltid vinna, det tycker jag. Och det här var din första Oscarsgala, förhoppningsvis inte den sista. Hur var det? Jo, men alltså, det är väldigt välorganiserat, allting. Men det är så välorganiserat så det är stort och glammigt, men det är lite så här som att komma in på en flygplats. Så här, nu ska du dit, du ska dit, och ska du gå där och så... Och så det är väldigt, väldigt städat var det. Och sen när man ser alla stjärnorna som man har sett på TV så slås det ändå av. Så här, det var avspänt på ett sätt som jag inte trodde. Jag trodde det skulle vara mer spänt. Men när man står där och liksom alla står där med sina drinkar och står och väntar och står i tåka. Så är det så här, men det är vanligt folk. Liksom, de är också nervösa och rädda och bara att de har fina kläder på sig. Vad händer nu? Svenska Filminstitutet får slanta upp en shot till här. Jag vet inte, det är inte bra att kanske dricka, men man kan väl få göra det. Man har fått en kram av Kate Blanchett, kan man väl få lugna nerverna lite grann kanske.